Vi har haft ett väldigt starkt första kvartal. Förra året så träffade vi ett antal samarbets- och distributionsavtal. Och nu så rullar de lanseringarna igång med full kraft. Så vi har tillsammans med våra partners tränat säljteam, tagit fram marknadsmaterial för de olika marknadsbolagen. Och naturligtvis så har vi också fått in stora orders och dessutom har vi nått upp till en sån volym så att vi också kvalificerat oss för milstolpar. Och det är det här som totalt sett gör att vi når över 30 miljoner i omsättning det första kvartalet. Limtop är ett otroligt spännande projekt och när vi pratar med hudläkare som experter inom det här området så visar de väldigt stort intresse för Limtop. Det här riktar sig mot aktinisk keratos som alltså hudförändringar, cellförändringar i huden som kan ge hudcancer. Det är väldigt vanligt, bara i Sverige under förra året så var det 100 000 nya fall. Så på norra halvklotet och med vår hudtyp, ljushyade personer, så är det här väldigt vanligt. Det är en stor marknad och dagens behandling är otillräcklig. Den ger väldigt kraftiga biverkningar. Det är svår lokal inflammation i huden och sårbildning. Och med Limtop så har vi en uppfinning där vi kan gå ner i dos väsentligt. Vi har alltså en faktor 50 lägre dos i vårt preparat än i de ledande behandlingar som finns idag och kan fortfarande uppnå samma koncentration i huden. Och det här gör att vi hoppas kunna ta fram en produkt som har väsentligt lägre biverkningar och också kan användas över mycket större hudområden, vilket är viktigt för hudläkarna. Så nu kommer vi testa det här på nästan 100 patienter under det här året och det kommer bli otroligt spännande att se vad den här kliniska prövningen kan ge. Ja, vi är mycket nöjda med utvecklingen i USA. Vi skrev ett avtal i juli förra året med Alterna som är vår partner i USA. De har varit otroligt framgångsrika med att säkra distribution. Nu finns vår produkt ute på alla de stora kedjorna och många mellanstora, samtliga stora grossister också. Så produkten finns på Walmart, på CVS, på Rite Aid, Walgreens och en mängd andra ställen. Och det gör att vi när mars månad gick ut så fanns produkten på 20 000 försäljningsställen. Och det gör att vi har otroligt bra distribution av produkten nu när upptrappningen av marknadsaktiviteter pågår. Nu startar högsäsongen för den här produkten också i USA. Så vi har väldigt bra förutsättningar inför årets säsong. Absolut. Vår grundläggande strategi vad gäller produktutveckling är ju fokus på beprövade substanser, vilket kortar utvecklingstiden, minskar risken och väsentligt lägre utvecklingskostnad. Nalox är ett exempel på ett sådant preparat där vi har lagt mindre än 50 miljoner kronor i investeringar för att ta ett helt nytt preparat till marknaden som på väldigt kort tid blivit marknadsledande. Så vi fortsätter med den här utvecklingsmodellen och kommer över tiden utveckla ett antal nya produkter från vår interna pipeline. Men dessutom så tittar vi externt på möjligheter att ta in projekt med den här profilen. Men framförallt med fokus på produkter och produktkandidater som ligger nära marknad eller på marknad. Och som gör att vi kan bredda bolaget ytterligare. Konkurrenssituationen för Nalox har inte förändrats nämnvärt den senaste två åren. Utan när vi kom in på marknaden så var vår främsta konkurrent var de patienter som inte behandlade alls. Om man tittar på patientkollektivet och det är cirka 10% av befolkningen som har nagelsvamp. I Norden är det 2,5 miljoner människor. Och i Europa och USA totalt sett är det 100 miljoner människor. Och 80-90% av de här patienterna hade valt att inte behandla eftersom de ansåg att de orala preparat som fanns och de utvärtespreparat som fanns var otillräckliga. Antingen på grund av bristande effekt eller på grund av risker för allvarliga biverkningar. Och det här har inte förändrats utan fortfarande är det så att det vi framförallt positionerar Nalox mot det är att visa patienten att det är värt att behandla med ett nytt preparat som har väldigt bra kliniska data bakom sig.